vad talar för TFF på måndag? Jag tycker vi har fått en jäkla energi i laget här sista tiden och fått tillbaka mycket spelare som har gett en större trygghet i laget och i truppen överhuvudtaget. Så vi åker dit med gott självförtroende. TFFs ålderman Peter Abelsson är givetvis nöjd med att laget har kommit in på vinnarspåret igen så här i elfte timmen. Nu kan spelarna säkra en kvarplats vid seger mot Hammarby på Söderstadion imorgon. Ja, det är klart det känns bra. Både de här två matcherna mot Landskrona och Falkenberg här. Att få två segrar där, det ger gott för självförtroendet. Hur känner du inför Hammarby borta? Det är inspirerande. Det ska bli kul att spela på Söderstadion igen. Vi ska åka dit och se till om vi kan ta 3 poäng och säkra kvalplatsen. Vad har du för minne med TFF från Söderstadion? Det är väl både bra och dåliga. Jag kommer ihåg att vi har slagit dem en gång tidigare i Superettan med, eller om det var Allsvenskan, när Jens Slott nickade in 1-0. Vi vann med 1-0 tror jag. Peter Abelsson har med sina 35 år varit med ett tag. Han var med när TFF 2002 harvade runt i Superettans bottenträsk men till slut klarade sig kvar i serien. Och det kommer laget att göra även denna gång, det är han bestämd med. Vi ska klara oss kvar i Superettan. Vi siktar på kval här och skulle det bli något bättre än det så är det bonus. Seger på måndag. Seger på måndag, det är det som gäller.